Jag vill det. Jättebra. Jag ser att ni är trötta. Vi kommer liksom att sträcka på oss en 2-3 minuter. Men just nu, vi ska kalla en kvinna till innan vi tar någon paus. Och Sena, är Sena här? Är Sena Tambwe här? Det är en kvinna eller en man? Ja, bra. Det namnet bär både kvinna och en man. Jag kallar fram Sena Tambwe och komma. Varsågod och kom fram. Nous invitons l'intervenant et Sena Tambwe. Ja, är Sena Tambwe? Ja, Sena Tambwe är inte här, har inte kommit. Då går vi fram och kallar Mubarak som är Socialdemokraterna sitter i riksdagen. Varsågod och kom fram. Nous appelons Mubarak. Efter honom, då får vi ställa upp oss och sträcka på benen 2 Nous allons minuter. prendre quelques minutes de repos. Tack så mycket och tack så mycket allihopa för att jag fick vara här idag. Merci de m'avoir autorisé d'être venu ici. Jag heter som sagt Mubarak Abdurrahman. Je m'appelle Mubarak Abdurrahman. Och jag sitter i riksdagen för Socialdemokraterna. Je suis au Parlement comme social-démocrate. Precis som mamma Janet så har jag inte förberett något tal så jag kommer att prata från hjärtat. Comme maman Yann sa, comme la maman Jeanne avait dit, je n'ai pas préparé quelque chose à parler, je veux parler en provenant de mon cœur. Det var inte meningen att jag skulle vara här idag. Jag C'était skulle pas egentligen åka till prévu que Malmö. je puisse venir ici aujourd'hui, je devrais être à Malmö. Men när jag hörde den här konferensen och det här mötet så tänkte jag kan inte lämna utan jag måste komma hit. Mais quand j'ai appris cela, je me suis dit, je dois venir, je dois être ici. Och jag är otroligt glad för att vara med den här dagen och jag vill tacka jättemycket för USA för denna arrangemang. Et je suis très content et je remercie d'être ici et pour le soutien de cet événement. För vill man se en förändring Si nous avons besoin de voir le changement, så måste man organisera sig. il faut s'organiser. Och det här är en grunden för att se bättre förändring, bättre framtid. Et ça, c'est la façon de voir une meilleure organisation, une meilleure future. Jag är född i Mogadishu, Somalia. Je suis né à Mogadishu, au Somalie. Och kom till Sverige när jag var 10 år gammal. Je suis venu ici en Suède à l'âge de 10 ans. Och jag valde att engagera mig och valde att engagera mig för Socialdemokraterna. J'ai décidé de m'engager et de s'engager en tant que socialiste. En sak som glädjer mig jättemycket är att jag har fått så många kontakter. Unga människor som skriver till mig och ser upp till mig för att jag har kommit in i riksdagen. Et une chose qui fait que je suis content souvent est que beaucoup de jeunes gens écrivent et me demandent comment est-ce que j'ai arrivé au niveau du Parlement. Det visar hur viktigt det är med förebilder. Et cela montre combien on peut être exemplaire. Jag tycker mamma Janette är en stor förebild. Et je pense que maman Jeanne, c'est l'exemplaire. En kvinna, en mamma som läser på högskola, är med och arrangerar de här sakerna. Att hennes barn också läser på högskolan. Et une femme qui étudie à l'université et ses enfants aussi étudient à l'université et fait de grandes choses comme ça. Jag hoppas också att hon kommer in i politiken och kommer in i riksdagen. Je m'attends un jour qu'elle puisse venir au Parlement aussi. Som sagt, jag har varit i riksdagen nu i 5 veckor så jag kommer inte berätta för mycket om hur vi arbetar i riksdagen. Et cela fait 5 semaines que je suis au Parlement et je ne vais pas parler beaucoup comment on travaille au Parlement. Däremot har jag varit väldigt aktiv i lokalpolitiken i Malmö. Mais cela, j'ai été très actif au niveau local à Malmö. Och där arbetar jag väldigt mycket med frågorna som har demokrati, jämställdhet. Et là, je travaille avec les questions de démocratie et de l'égalité. Och de här frågorna ligger väldigt nära mitt hjärta. Et ces questions sont toujours près de mon cœur. Man använder Malmö som ett bra exempel att ligga före i de här frågorna. Souvent on utilise Malmö comme exemplaire quand il s'agit des questions de
l'égalité et tout ça. Låt mig ta några exempel vad vi har gjort i Malmö. Je vais prendre quelques exemples qu'on a fait à Malmö. Det vi har gjort för att skapa jämställdhet är bland annat att vi arbetar med något som heter jämställdhetsintegrering. Pour créer l'égalité à Malmö, on a fait l'intégration d'égalité. Och det innebär att man tittar på jämställdheten överallt. Et cela veut dire on regarde l'égalité partout. Ja. Och det gläder mig att mamma Jeanette sa att det är bra att det inte bara är en fråga för kvinnor utan det är en fråga för oss alla, även för män. Et comme maman Jeanne avait dit, c'est pas seulement une question qui concerne la femme, mais même nous les hommes. För jämställdheten gynnar oss alla. Mais l'égalité nous met égaux nous tous. Det vi gjorde i Malmö var bland annat att när man tittar på jämställdhetsintegreringen, man tittar på alla sakerna som kommunen gör och kollar på utifrån jämställdhetsperspektiv. Quand on regarde les questions d'égalité dans le perspective de l'égalité, Låt mig ta ett exempel. je vais prendre l'exemple. Vi tittade på hur man röjer snö. Et on regarde comment on enlève la neige. Det klassiska är att när det har snöat på natten och man ska röja snö på morgonen så tar man vägarna där bilarna kör. Ce qui est normal est que s'il y a eu la neige la nuit, le matin on enlève la neige là où de voitures passent souvent. Sedan tar man där gångarna och där cyklarna kör. Et après on prend là où les gens passent et là où le vélo passe aussi. Och det visade sig att det är väldigt många som halkar och hamnar i olyckor. Et cela montre que beaucoup des hommes, beaucoup de gens ont tombé et ils se sont même cassés de pieds. Och då kan man se en könaspekt på den frågan. Et là on regarde une question c'est une question de sexe. För vilka är det som kör bilarna på morgonen? Quels sont ces gens qui conduisent le voiture le matin? Och vilka är det som kanske går med sin vagn? Eller att Quels man sont les cyklar? gens qui prennent leur wagon le matin ou bien aller au travail en pied? När man har sett det här så gör man en förändring. Så idag är det inte självklart att man måste röja snö för bilarna, för männen så att säga. Quand ils ont regardé cela, ils ont remarqué qu'il y a des effets et aujourd'hui ils ont changé. On ne commence pas seulement dans la route. Så det här är en bra metod som hjälper oss för att skapa mer jämlik samhälle. On a utilisé les méthodes pour créer l'égalité dans la communauté. En annan fråga som jag brinner väldigt mycket för det är mångfalden och antirasismen. Une autre question c'est l'antiracisme et l'ensemblance des races. Och jag inspireras av det man gör för jämlikheten. Et je suis inspiré de ce qu'on fait dans l'égalité. För det jag vill gärna se i framtiden det är att mångfaldsintegrering. Ce que je veux voir, c'est que je veux voir que tout le monde sont intégrés. Att man analyserar hela samhället. Qu'on analyse la société Och ser den utifrån ett mångfaldsperspektiv. et voir ça dans le perspective Och då behöver de l'ethnicité. Ouais. Och då behöver vi ha kartläggningar och vi behöver statistik. Et là, nous avons besoin de cartographie et les statistiques. Vi vet till exempel de 4 största grupperna som drabbas av rasism i Sverige. Nous savons que les 3-4 groupes qui sont souvent dans les racismes, Är människor med ljus bakgrund, c'est les gens avec le couleur de teint clair romerna, et les romains, muslimer les musulmans och afrosvenskar. et les afro-svenskes. När man tittar på statistik på hatbrott, det är de här 4 grupperna som drabbas Quand on av det. regarde sur les statistiques, ce sont ces 4 groupes de gens qui sont souvent dans des racismes. Det är därför det gläder mig till exempel att regeringen idag kommer släppa olika rapporter kring de här frågorna. Là, ce qui me fait que je suis content, c'est que le gouvernement va donner un rapport à cela. Man har tidigare släppt en rapport om islamofobi Ils ont parlé de phobie de l'islam. som berättar problematiken som många människor med muslimsk bakgrund drabbas i Ce samhället. rapport parle du problème que les gens survivent dans la communauté, la société. Och under våren, innan sommaren, kommer även en rapport släppas om afrofobi. Avant l'été ici, il y a aussi un rapport qu'on va publier qui est contre le racisme. Som berättar hur många svarta och afrosvenskar drabbas av rasism. Qui parle comment beaucoup de noirs, des afro-svenskes. Vi behöver de här rapporterna, vi behöver de här Nous analyserna avons besoin de beaucoup des analyses, beaucoup des för rapports att kunna komma med åtgärderna. pour avoir des solutions.
Jag ska inte prata för länge, jag kan prata ännu mer som politiker. Je peux parler ici très longtemps en tant que politicien. Men jag kommer uppskatta jättemycket att ha mingel och samtal med er andra. Mais j'aime beaucoup qu'on ait le temps de débattre et parler ensemble. Återigen, jag tackar jättemycket att vi kommer här idag. Encore, je vous remercie de m'avoir Och reçu jag hoppas att jag aujourd'hui. kommer fortsätta och komma hit. Et j'espère que vous allez encore m'inviter, que je peux venir encore ici. Merci. Merci. Tack så mycket Mubarak. Merci beaucoup, Moubarak. Det vi ska göra nu, Ce que nous allons faire kan maintenant, vi ställa oss. nous allons nous tenir debout. Vi har suttit ganska länge nu. Vi On a été skakar assis på pendant oss longtemps. lite. Est-ce qu'on peut avoir le temps de bouger un peu? Fråga din granne, vad tyckte du om de som har varit här framme? Et demande Vad har à de ton sagt? ami, qu'est-ce que tu dis à celui qui a parlé avant, tous ceux qui ont Vad parlé là? tyckte du? Qu'est-ce que tu Vad var det de penses? sa? Qu'est-ce qu'ils ont Prata dit? lite med Hein? varandra. Parle un peu entre nous-mêmes. Jag ger er några Nous minuter avons au moins quelques 5 minutes innan vi fortsätter. avant de continuer. De som vill springa, gå på toa, varsågod. Ceux qui veulent aller se soulager un peu peuvent y aller. Merci, merci, merci. Boyoka kaka asove. Oh, asove eza ya mundele. Oh, asove eza ya indien. Non. Eza ya Mama Jeanne Masimango. Mutoto wa mama. Iko mzuri sana. Mama Jeanne Masimango. Yendi mosi mutu bako boma yo pamba pona yendi mosi yeyo. Bolo baki tro. O yendi mosi akufi. O yendi mosi bakundiye. O yendi mosi salibot. Yendi mosi vivant. Le dessin animé. Mama Masimango. Ce qui mutu yebisio non yendi mosi akufa, yendi mosi akufa ki. Est-ce que un jeune garçon comme Yendi Mosi, 15 ans, il n'a même pas de barbe, azana mande fouté, azana libandité, akokufe la nini? Mama Jeanne Masimango, en tout cas, mina kupenda sana. Merci Mama Jeanne, bundela ngai, oya kosakana, kobete nzeta fufute nini, soye kaka minu Mama Masimango. Habari.